Tja, hopp på er. Börsning, kursning. Var ska vi börja? Jo, ni ser, traktorn är skitig. Och det är skitigt inne i hytten till och med. Ja. Det är som vanligt med min traktor. Ja, skitig jämt. För er som hänger med på Insta. Ni har sett att jag har börjat tjuvat lite med vårbruk. Så att jag har börjat plöjt. I går var det. Alltså lördag kväll. Jag håller på och plöjer arrendemark. Som väl inte har varit plöjt på. Ja, tippar 25-30 år. Ungefär. Det är stenhårt och fullt i rötter utanför skogskantra. Sen får jag ut och baxa runt med det också när jag fastnar plogen. Så jag vet inte hur många gånger på den här x antal timmar jag satt och körde. Jag fick baxa runt och det var väl mindre roligt. Så att de kläder jag hade på mig och körde maskin, det jag åkte i tvätten det första jag gjorde när jag kom hem. Men då var väl inte riktigt det vi skulle surra om. Nu är det så här att L.A. Harvas ska ihop. Som ni kommer ihåg så hade vi en skrotad axel. Den är fixad. Den sitter på plats där. Och låsningen sitter på plats. Sen kommer ni ihåg att det var den axeln som skrotad. Där fattades det en låsning. Så jag tog den låsningen som var till andra axeln och satte dit. Sen har jag gjort en axel här. Jag ska rulla lite på. Här ser ni. Jag har svetsat ihop ett Y då. Eller ett V. Så han passar. Det här materialet. Kan det vara något så att någon känner igen den här profilen. Det här är ganska hårt material. Så att det håller nog till det här. Det finns någon liten glipa där, litet där. Men det är så ytterst lite. Så att jag tror inte det har någon större betydelse. Och det materialet där är taget ifrån tiltgrips, eller inte tiltgripen utan till parallelltagarna till gripen där från Vimeken. Så att det håller nog för det. Kanske inte den snyggaste lösningen, men ett, det duger åt mig. Två, det är ryssgrejer det här. En kan ju bara söka lite på YouTube och titta på ryskt jordbruk. Kanske inte de här stora företagen som vi har västländska investorer i, utan det är vanliga jordbruket, typ som det här fast i Ryssland. Då kan jag säga att den hittar mycket roliga lösningar på saker som går sönder och så. Så att det är lite samma stuk här. Men nog tjötat om det, hör ni. Nu sa dessa tallrikstjosan rullas fram och dras fast i harven här. Jag vet inte, jag kanske kommer få tilta rätten här, för nu står han ju på plog. Jajamän, det ska vara gå. Jo, så har jag gjort fel i alla fall. Någonstans i min förvirring har jag plockat upp det fel. Den här ska sitta där och den ska sitta där. Så det blir då vända på åt igen. Så där. Nu ska det vara rätt. Jag tog ungefär 7 minuter för den här. Sen har jag kört upp den armen där så jag får en lite mer så i våg. Och sen har jag häftat toppstångar så jag får rakt lite mer i arslet här.
Då får vi se hur det går. Så där. Nu har jag fått hit den här. Jag fick vända på ett ytterligare en gång för jag hade totalt fått snurr. Den distansen satt ju där och den där. Så det blev totalt fel så jag fick slå lösen en gång till. Samma blir det ju här. Jag får vända på det här. Den enda som stämmer det är väl den. Den är fel. Den ska vara där och den ska vara där. Det är vad jag kommer att få göra. Och få dit den här, bara den här sektionen. Och lyfta dit den. Jag tippar närmare en halvtimme. Och då har jag ju ändå det dragknappar ute på skärmen. Det hade jag inte sist. Utan då hade jag en gammal traktor med trillage in i. Och jag vet jag svor då med. Och jag svor nu med över det här. Det är som sagt, det blir aldrig riktigt som jag har tänkt sig. Och en annan sak här. När jag väl fick det här alla tallrikar och elände på plats så ser ni att jag har full gäng på axel. Ni ser här liksom första gängen som kommer. Så det blev ju bättre än jag trodde. Något i alla fall. Jag vände på det här som var fel här i går kväll efter jag hade slutat filma där. Jag drejer på med en förkylning och det är typ 15-20 grader varmt, jättekul. Nej. Sätter en skogsmaskin, kör ris på kommun. Ja. Visst, jag har AC, men jag provade med AC när det är förkyld då. Ja, det finns värre saker, jag ska inte klaga, men jag ska försöka, så ni ser vad som är problemet, och passa ihop de här. Nu är den här för långt däråt, så den ska ju vara. Ni ser den här, det går sprinten igenom, och den ska sitta där. Och på den här, så ser ni den här. Nabben där ska jag gå i där. Ni ser att jag driftar lite. Så det är ju inget annat än att höja. Där. Så. Jag sätter er där igen. Och sen så rulla ut den igen och försöka vringa då. Bara någon centimeter ner.
Nu ska jag bara bräcka dit och saxpinnen. Samma här. Så. Och nu är det på plats. Och ni fick se att jag använde domkrafter. Den och den andra bakre där. Det smorde i lagren. Så det enda jag ska göra nu är att krypa igenom de här och sen på den andra vingen och fylla i fett. Sen nu är det här klart. Nästa move som jag sa igår. Oj. Jag håller på vaser då. Ja, det är inte hela världen. Fortfarande inte fixat det här. Fyller luft. Fall ner huvan. De här får jag väl göra någonting åt. Få ut lite bra till här. Få ut den och få ut raska. Få upp remaskin. Det är nästa move. Så att nästa film som ni ser är nog troligtvis vedmaskin. Om inte jag smyger in någon riskörning med vedmäcken, men vem vet aldrig. Det kan bli vad som helst på den här kanalen. Men som sagt, mest roligt vedmaskin. Men tills dess så får ni ha ett jättebra. Kommentera. Hjälp till och håll den här kanalen vid liv. Tummen upp om ni gillar. Tummen ner om ni inte gillar videon. Det är också ett alternativ. Bara ett livstecken. Nej, men tummen upp eller tummen ner. Kommentera. Är ni nya så prenumerera om ni tycker att kanalen är någonting att ha. Eller vill följa fortsättning. Ja, men ha ett bra. Ciao!